Då svaret från statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, på interpellation 107 av Johan Hultberg, Moderaterna, digitala arbetssätt för vårdens medarbetare. Ordet går först då till statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Fru talman, Johan Hultberg har frågat mig hur jag ser på att framtida vård- och omsorgspersonal inte rustas tillräckligt för att arbeta med digitala arbetssätt samtidigt som vården nu snabbt digitaliseras och Sverige har som målsättning att vara bäst i världen på e-hälsa 2025. Johan Hultberg har även frågat mig om jag är beredd att ta initiativ för att säkerställa att vård- och omsorgsutbildningarna på universitet och högskolenivå ger studenterna tillräckliga kunskaper och förmågor för att de i sina respektive framtida professioner på ett bra sätt ska kunna använda digitala verktyg och möta patienter, omsorgstagare och deras närstående digitalt. Slutligen har Johan Hultberg frågat mig om jag ser behov av några särskilda forskningsinsatser avseende digitala vårdtjänster, liksom vårdens och omsorgens digitalisering i stort. Sverige ska ha en god och tillgänglig vård för alla. Därför har regeringen satsat historiskt höga belopp på förstärkningar av regioner och kommuner. Det är satsningar som leder till att dessa får ett överskott i år. Digitaliseringen av samhället påverkar vården, precis som resten av samhället, primärt till det bättre. Regeringen arbetar med att införa en reglering av yrket undersköterska och inom ramen för detta arbete har gymnasieskolans vård- och omsorgsprogram anpassats för att motsvara vad som föreslås för det reglerade yrket undersköterska. Inom den kommunala vuxenutbildningen komvux finns föreslagna yrkespaket som också de motsvarar det som föreslås gälla för det reglerade yrket undersköterska. Att utveckla digital kompetens ingår i det innehåll som finns både i gymnasieskolan och i komvux. Inom yrkeshögskolan finns ett antal utbildningar inom vård- och omsorgsområdet, bland annat utbildning till specialistundersköterska. I dessa utbildningar ingår också moment som utvecklar den digitala kompetensen. Jag vill även nämna att regeringen har beslutat om en ny läkarexamen. De nya målen för läkarexamen innebär bland annat att studenten ska visa förmåga att använda digitala verktyg inom såväl hälso- och sjukvården som forsknings- och utvecklingsarbete. Den nya utbildningen planeras starta höstterminen 2021. När det gäller högskoleutbildningens innehåll vill jag understryka att regeringen beslutar om de kunskapskrav för respektive examen som anges i högskoleförordningen. Universitet och högskolor bestämmer därefter om utformning och upplägg av bland annat hälso- och sjukvårdsutbildningarna utifrån dessa mål. Specifikt kunskapsinnehåll, till exempel förmågan att bemöta patienter och andra grupper såväl fysiskt som digitalt, bör rymmas inom ramen för befintliga examensbeskrivningar. Det är viktigt med en nära samverkan mellan högskolor och vårdgivare när det gäller hälso- och sjukvårdsutbildningar. Synpunkter från studenter och vårdgivare kan till exempel vara ett viktigt underlag för att säkerställa att utbildningarna är relevanta för den verksamhet som studenterna utbildas för. Digitala kunskaper och kompetenser behöver utvecklas och förändras genom hela yrkeslivet. Arbetsgivarna har ett ansvar att ge sina medarbetare möjlighet att kompetensutveckla sig inom dessa områden. När det gäller forskningsinsatser så anger regeringen i budgetpropositionen för nästa år att regeringen som ett led i att stärka Sverige som en ledande kunskapsnation avser att under hösten 2020 presentera en samlad proposition för att peka ut den forskningspolitiska inriktningen, vilket även berör frågor om högre utbildning och innovation. Forskning och innovation är viktigt för att återskapa ekonomin och för att långsiktigt bygga kompetens, konkurrenskraft och välfärd. De forskningssatsningar regeringen föreslår kommer att presenteras närmare i den forsknings- och innovationspolitiska propositionen som regeringen avser att lämna senare i höst. För regeringen är en jämlik hälsa och välfärd av hög kvalitet tillgänglig för alla av högsta vikt. Det behövs inte bara satsningar på den generella välfärden utan även forsknings- och utbildningssatsningar. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod.
Tack fru talman och tack statsministern. Förlåt, ja. Det vore någonting om hon gjorde karriär här i slutet av veckan. Nej, men statsrådet kanske vi ska nöja oss med. Det är inte illa det. Jo, tack så mycket utbildningsministern för svaret. Jag är oerhört engagerad i frågor kopplat till digitaliseringen. Och då särskilt frågor om digitalisering av hälso- och sjukvården. Och det, fru talman, är ju inte för att jag ser digitaliseringen som ett självändamål. Inte alls, utan det är ju för att jag är besjälad av att vi ska skapa en hälso- och sjukvård som håller högre kvalitet, som är mer tillgänglig, som erbjuder våra medarbetare, våra hjältar ute i vård och omsorg, bättre arbetsmiljö, som gör vården mer patientsäker, som gör att vi kan ta kliv framåt och inte minst att vi i en ganska utmanande tid klarar av att finansiera vår välfärd. Vi behöver erbjuda hälso- och sjukvård och omsorg på ett smartare, effektivare sätt. Och när vi tar och tittar på de framtida kompetensbehoven inom hälso- och sjukvård och omsorg så är de gigantiska. SKR pratar ju om att det är kanske så många som 500 000 medarbetare som man behöver rekrytera här under de kommande åren. Och det är väl knappast någon som tror att det låter sig göras. Vi kommer behöva jobba på andra, smartare sätt. Vi behöver säkerställa att vårdpersonal till exempel lägger mer tid på de direkta vårdmötena och de värdefulla vårdkontakterna och mindre tid på administration och byråkrati. Och då är ju digitaliseringen helt central. Helt central. Och regeringen har tillsammans med SKR satt upp en bra vision om att Sverige ska vara världens bästa land på e-hälsa 2025. Men tyvärr så är det ett enormt glapp, fru talman, mellan vision och verklighet. Och det har bland annat expertstudien ESO presenterat i en rapport om att det är ett stort glapp. Och då tycker jag ju att då måste politiken ta kliv framåt. Ta initiativ, ta ett samlat grepp om alla för att skapa alla de förutsättningar som krävs för att vi ska nå den här visionen som vi är brett överens om. Men vi ser att det finns jättestora bekymmer med en förlegad lagstiftning, med att patientdata inte kan få användas på ett smart sätt och delas mellan olika vårdgivare, att vi har problem med att våra olika IT-system pratar olika språk, att man inte har kunnat enas om olika standarder. Och en lång rad tekniska utmaningar. Men vad som också är helt centralt, fru talman, det är ju att alla fantastiska medarbetare ute i vården också ges förutsättningar att ta till sig den digitala tekniken och använda de här verktygen på ett bra sätt. Idag ser vi tyvärr många gånger att vårdens medarbetare upplever att digitala verktyg och digitala system snarare är störande än stödjande. Och så kan vi inte ha det. Så vi moderater, vi föreslår bland annat ett särskilt digitalt arbetsmiljölyft. Men den debatten får jag ta med arbetsmarknadsministern. Men vad som också är viktigt är ju att de som idag utbildas för att bli läkare, psykologer, sjuksköterskor, ja, you name it. Vården och omsorgen har en lång rad professioner. Att de rustas i att kunna jobba med digitala verktyg och i digitala arbetsformer. Och det ser inte jag att de görs idag. Jag tog i min interpellation exemplet med läkarna som vi alla är överens om att kommer jobba mycket mer med digitala konsultationer. Man kommer möta patienter i det digitala mötet i mycket större utsträckning. Men på läkarutbildningen så får man ingen utbildning om detta. Då säger ministern här att ja, men nu blir det ett mål om detta i den nya examensbevisningen för den nya läkarlinjen. Ja, det är positivt. Men hur är det med alla andra utbildningar till vårdyrken, till omsorgsyrken? Kommer ministern ta ett initiativ för att se över alla examensbeskrivningar så att digitaliseringen blir en självklar del i alla relevanta vårdutbildningar? Tack för ordet, fru talman. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack för talman och tack riksdagsledamoten Johan Hultberg för en viktig debatt. Svensk hälso- och sjukvård ska vara i världsklass. Och en förutsättning för att lyckas med det här uppdraget är väl inte bara att vi klarar av att möta och ta tillvara på de möjligheter som digitaliseringen ger vården, utan det kräver också att vi har tillräckligt många utbildade inom våra viktiga vårdyrken och att de utbildningarna naturligtvis ger studenterna relevanta kunskaper för att kunna klara av sitt yrke när man sen kommer ut på arbetsmarknaden. Till detta så kommer det oavsett detta att krävas en vidareutbildning och fortbildning genom hela livet. Och här har inte minst arbetsgivarna ett stort ansvar att se till att man ger sina medarbetare den möjligheten.
Men ska man kunna bilda sig och fortbilda sig genom livet, då måste man också se till att det finns utbildningsplatser. Och det har den här regeringen verkligen gjort med en stor utbyggnad av utbildningsplatser. Allt ifrån när det gäller komvux, yrkesvux, yrkeshögskolor, men också den högre utbildningen. Vi har genomfört en historisk utbyggnad av högskolan inom ramen för det som vi kallar kunskapslyftet. Vi har också inrättat ett vårdkompetensråd för att ytterligare ta ansvar för det här med kompetensförsörjningen, som också kan säkerställa att samverkan mellan aktörer på både arbetsgivarsidan men också utbildningssidan när det gäller hälso- och sjukvården hittar varandra och kan komma närmare varandra för att lösa det som varje dag måste lösas för att vi ska kunna ha en vård i världsklass. Men precis som i övriga samhället så påverkar ju naturligtvis digitaliseringen vården primärt, som sagt i positiv riktning. Och i takt med att nya behov och nya liksom, möjligheter kan ges med digitalt. Men det kan också fungera som ett komplement till primärvården och tillgängliggöra den för grupper som annars kanske har en hög tröskel för att söka vård. Och då är det ju viktigt att all vårdpersonal, både de som nyexaminiseras och de som har jobbat på ett tag, har rätt verktyg för att kunna möta patienter både på plats och digitalt för att det ska fungera på ett riktigt och bra sätt. Som jag beskriver här så digital kompetens finns inom komvux och gymnasieutbildningen som utbildar våra undersköterskor. Det finns på yrkeshögskolans utbildningar, till exempel i specialistundersköterskan. Det finns i den reformerade läkarutbildningen som ett nytt examensmål och den sätter igång hösten 2021. Det finns också i sjuksköterskeutbildningen, även om det inte preciseras på samma sätt som i övriga utbildningar. Men här finns det också förmågan att bemöta patienter såväl fysiskt som digitalt. Det bör rymmas inom det som är befintliga examensbeskrivningar. Om man till det lägger att varje lärosäte har ju till ansvar att i dialog med de som är aktörer se till så att utbildningarna, inte bara hälso- och sjukvårdsutbildningarna utan alla högskoleutbildningar, faktiskt anpassar sitt innehåll till att rusta studenterna med det som man kräver ute i den verksamhet som man sen ska vara yrkesverksam, så är jag väldigt övertygad om att hur och på vilket sätt man hanterar på ett klokt sätt ute på våra lärosäten att se till att utbildningarna också fångar upp det som handlar om det digitala mötet. Det som är viktigt när det gäller examensbeskrivningar är ju att de har en gemensam struktur, de ska vara kortfattade, koncentrerade och de ska vara långsiktigt hållbara. Därför är det så att vi behöver ha ett system där vi kan rymma många olika saker och fånga in att samhället faktiskt förändras. Min bild är att vi har den möjligheten när det gäller högskoleutbildningarna. Tack. Tack. Då går ordet till interpellanten Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag tror ju att om våra examensbeskrivningar ska vara långsiktigt hållbara och hålla för framtiden, ja men då måste de ju, fru talman, innehålla digitaliseringen. Det är ju så uppenbart. Vi behöver verkligen påtala att digitaliseringen är någonting som all personal som jobbar inom hälso- och sjukvården måste ha goda kunskaper om. Och jag förstår naturligtvis och är fullt medveten om att man försöker att integrera kunskaper om hur man använder digitala verktyg och så i de befintliga utbildningarna. Jag tror att det finns ett stort engagemang ute hos Sveriges högskola och universitet för att göra detta. Men jag är lite ändå bekymrad över att jag tycker att det låter som att ministern här lutar sig lite grann tillbaka. Jag tror att det krävs faktiskt att statsrådet här tar ett ordentligt initiativ för att säkerställa att alla utbildningar verkligen ger kunskaper i hur man också digitalt möter patienterna. För att ibland så tror jag att vi tittar lite för mycket på tekniken och tror att ja, men om vi bara kan hantera olika digitala mötesformer och klara av den tekniska biten, ja men då är saken biff. Ja, det är ju, fru talman, den enkla biten. Det svåra är ju snarare hur man kanske anpassar ett digitalt möte. Det vet vi väl alla som har suttit i otaliga sådana nu de senaste månaderna, att det blir en annan dynamik. Man måste försäkra sig om att det man säger verkligen uppfattas på ett helt annat sätt. Och digital konsultationsteknik är inte enkelt.
Men när vi vet att väldigt mycket av vården kommer bedrivas i den formen i framtiden, ja, då tycker jag det är viktigt att man säkerställer att utbildningarna rustar vårdens medarbetare för detta också. Sen lyfter statsrådet fortbildning, det är jag glad för. Från Moderaternas sida så har vi lagt förslag om att det behöver faktiskt bli obligatoriskt verkligen att ge vårdens medarbetare och inte minst läkare en kontinuerlig fortbildning. Där ser vi betydande problem idag med att arbetsgivaren faktiskt inte fullt ut tar det ansvaret. Och då tror jag att vi behöver faktiskt från statens sida skärpa upp kraven på vårdens och omsorgens medarbetare att verkligen säkerställa att medarbetarna får kontinuerlig fortbildning. Och inte minst då i till exempel digitala verktyg och digitala arbetsformer, konsultationsteknik digitalt och så vidare. Nu nämner ju ministern här att för läkarutbildningen i den nya examen så läggs det till ändå ett mål för det digitala. Och jag tycker att ett liknande mål hade varit relevant, till exempel i psykologutbildningen, till exempel i sjuksköterskeexamen och så vidare. Så den här gemensamma strukturen tycker jag man skulle kunna titta på om man kan hämta intryck då ifrån hur man har utformat examensbeskrivningar när det gäller läkarutbildningen. Och ändå, fru talman, lite som ett bevis kanske på att jag inte riktigt ser det här ledarskapet som jag tror skulle behövas är väl faktiskt också processen med den nya läkarexamen. Det var ju tack vare att det var kloka remissinstanser i form av Vårdförbundet, Sveriges kommuner och regioner som det digitala tog sig in i examensbeskrivningen. Hade det inte varit för deras remissynpunkter så tror jag att det kanske inte hade tagits med. Så det tycker jag också kanske skickar en signal om att vi är inte tillräckligt drivande i att skapa de förutsättningar som krävs. Inte bara för digitalisering utan för en lyckad digitalisering. Där vi har tekniken, där vi har kunskapen, där vi har alla delar på plats i form av modern, relevant lagstiftning och så vidare. Så jag uppmanar verkligen ministern att ta ett initiativ för att säkerställa, ge ett uppdrag om att säkerställa att alla framtida professioner på ett bra sätt har kunskaper i hur man använder digitala verktyg och möter patienter, omsorgstagare i digitala möten. Tack! Tack för det. Då går ordet till statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack så mycket. Jag ifrågasätter verkligen inte Johan Hultbergs engagemang för den här frågan. Och jag utesluter inte heller att nya initiativ kan behöva tas. Men att ha ett engagemang i frågan kräver ju också att man också lyssnar på det svar som ges. Dels så är det ju så att vi har ju satt upp ett gemensamt mål som handlar om hur vi ska ta oss an e-hälsa till 2025. Och svaret ifrån mig är att när det gäller det specifika kunskapsinnehållet, alltså förmågan att bemöta patienter och andra grupper såväl fysiskt som digitalt, bör rymmas inom ramen för befintliga examensbeskrivningar. Det är ett viktigt besked till Johan Hultberg och andra som är engagerade i den här frågan. För ska vi klara det som vi har satt upp att göra när det gäller e-hälsa till 2025, då behöver det här tas om hand här och nu. Det är inte så att jag utesluter inte att vi kan ta nya initiativ, men att tro att man ska lösa det genom att sätta igång en stor process som handlar om att uppdatera examensmålen för alla våra vårdutbildningar, då är vi väldigt långt fram i tiden. Läkarutbildningen tog väldigt många år, för det här är en process som är väldigt noggrann och precis, och som ska det göras förändringar så ska det verkligen göras förändringar som är hållbara över tid. Och framförallt var det så att det som drev fram en modernisering av läkarutbildning var ju just det. Det var att arbetsgivare, SKR, Sveriges kommuner och regioner, fackliga förbund, de som jobbar inom vården, drev det här som ett krav att det är dags att modernisera just läkarutbildningen. Då tog regeringar över tid, ska jag säga, för det har varit regeringar med olika majoriteter bakom sig som har hanterat förändringarna av läkarutbildningen, för det tar tid. Då tog man sig an detta, och det känner jag är en viktig grund i om man ska göra förändringar, att det faktiskt är så att det här är någonting som
efterfrågas och som drivs av de som själva utbildas, av de som yrkeskategorierna som finns inom vården, av de som är arbetsgivare inom hälso- och sjukvård. Jag utesluter inte att nya initiativ ska behöva tas, men ska vi klara av den uppgift som vi står inför och ta tillvara den möjlighet och den möjliggörare som digitaliseringen innebär, då är mitt besked att när det gäller de högre utbildningen, hälso- och sjukvården, då måste det arbetet ske här och nu. Och det görs via att lärosätena är de som utformar utbildningen. Man har en nära kontakt och dialog med de som är aktörer inom vården för att se till så att utbildningen faktiskt anpassas efter det som man behöver så att studenten är väl rustad. Det där är ett arbete som måste göras här och nu, och regeringen har dessutom tagit initiativ till ett vårdkompetensråd som ska ytterligare förbättra och hitta möjligheter för hur de här samtalen och dialogen kan gå till för att vi ska kunna ha så goda utbildningsmöjligheter som vi behöver för att ta oss an också den här utmaningen. Jag skulle ändå vilja säga någonting som är att om man har ett engagemang i den här frågan, då är det väl också bra att man följer upp det med någon typ av finansiering. Och i Moderaternas budget så är det så att man gör i stort sett inga satsningar varken på sjukvården eller äldreomsorgen. Och då blir det ganska svårt om man dessutom ska orka med och klara av att ta ansvar för det som är kompetensutveckling för vårdpersonalen. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag kan nog rekommendera statsrådet lite helläsning. Moderaterna har alltså större anslag till vård än vad som finns i regeringens budgetproposition. Sen är det ju alltid så också att man måste ju göra satsningar på rätt saker. Och i det förra inlägget som statsrådet hade så blev jag lite bekymrad över det här också som tyvärr, jag tycker ofta är problem när Socialdemokraterna ska prata utbildningspolitik, att man liksom faller tillbaka till att bara prata om antalet platser. För så var det i det förra inlägget här, att då ägnade statsrådet väldigt mycket av sin tid att prata om att man ökar antalet utbildningsplatser. Och det välkomnar jag, det behövs. Som sagt, vi har ett jättestort behov av framtida medarbetare inom omsorgen och inom vården. Men vi måste också prata om kvaliteten och innehållet i utbildningen. Och det är ju liksom vad den här interpellationen tar sikte på. Nu i det sista inlägget här från statsrådet så då gör jag en positiv tolkning av vad ministern säger där. Att nu behöver vi göra verkstad av att säkerställa att vårdens medarbetare verkligen får bra kunskap och förmågor att jobba digitalt. Och att vi inte har råd att vänta med långa, tröga processer. Det är liksom min tolkning av det. Och det välkomnar jag att nu vill regeringen göra verkstad, verkligen säkerställa detta. För jag kan verkligen instämma i statsrådets beskrivning av att vi har liksom inte råd att tappa tempo här. Utan detta är centralt och viktigt. Så min uppmaning är väl då bara att regeringen verkligen ska följa upp att det här görs i de olika vård- och omsorgsutbildningarna. Och att man tar in personer som har förmåga och kunskap att jobba digitalt idag. Jag tror inte att det finns ärligt talat någon till exempel lärare på läkarutbildningarna som är van och har kanske ens jobbat med digitala konsultationer. Och sen när det gäller forskningen så är det jätteviktigt att man nu följer upp och tittar på hur digitala vårdformer fungerar i praktiken. Så att det också ger en bra grund för att utveckla utbildningarna framåt. Tack för en bra debatt. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för en bra debatt. Det går dock inte att komma ifrån, inte för Moderaterna i den här debatten heller, att ska man klara av att höja kvaliteten i vår välfärd, ska vi klara av att säkra välfärden över hela vårt land, ska vi klara av att göra digitaliseringen till den möjliggörare det kan vara, då krävs det pengar och det krävs utbildningsplatser. Det är inte så enkelt att man kan tro att man med mindre pengar och färre utbildningsplatser ändå kan klara av att stärka kvaliteten i den högre utbildningen.
Regeringen satsar för att vi ska ha utbildning i hela landet och för att digitaliseringen ska kunna vara en tillgång för välfärden. Vi har ju också tillsammans med Sveriges kommuner och regioner en ny strategi om detta som är den här vision e-hälsa 2025, väldigt viktigt. Regeringen har också lagt in specifika pengar genom överenskommelser med SKR om 430 miljoner för att stärka den digitala utvecklingen inom hälso- och sjukvården, äldreomsorg och socialtjänst redan 2020. Och det är en del i den satsningen för att stödja den här omställningen. Det är den största satsningen på e-hälsa någonsin. Jag har här gett besked att det finns ett mycket gott arbete över hela, allt ifrån komvux, yrkeshögskolor, högre utbildning, ända upp till läkarutbildningen. Ett bra, gediget, strukturerat arbete för att se till så att våra studenter från de utbildningarna också kan få med sig de här förmågorna ut i arbetslivet. Allt är inte på plats. Vi behöver fortsätta att intensifiera det här arbetet. Det finns ett sådant engagemang i regeringen och det finns också finansiering, utbildningsplatser och dessutom en vision om e-hälsa 2025. Tack. Tack för det. Och debatten med anledning av interpellation 107 av Johan Hultberg, Moderaterna, digitala arbetssätt för vårdens medarbetare.